En härlig dag, la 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 la, la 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 la. Idag är det den 11 oktober. Idag för 18 år sedan var jag med om något som förändrade hela mitt liv. Det är nämligen idag för 18 år sedan som jag var med om trafikolyckan. Något som jag benämner som positivt, som har medfört att jag har ett helt annat tänk och att jag uppskattar livet på ett helt annat sätt.